Tionde kusksegern i år för Björn. Jeppe Juhl, han hade vältränat. Ja, hästen var stark och rejäl då. Ja. Vad kände du från start? Nej, men det kändes bra, det gjorde det. Han hade lite svårt med aktionen, men det kändes liksom att han var stark och rejäl. Och, ja, han hade lite svårt med banan bara, men annars så kändes det bra. Ja, det var lite så, och kanske framförallt allra sista biten, eller? Ja, precis. Fick stötta honom lite grann. Han var liksom, han fick inte travet att flyta lite som det skulle göra, men ändå höll han sig trav, så det var bra gjort han ville. Han hade inställningen i alla fall. Vad beror det på då att det kan vara sådär? Det är svårt att säga. Han kände sig som fräsch och fin i sakta tempo, men det känns som att banan inte passade honom. Han sprang och slog sig på ett knä väldigt mycket. Han slog sig på höger knä och fick liksom inte det att stämma som man skulle vilja. Han fick inte ut steget ordentligt. Stort grattis, Trebjörn. Tack så mycket.